Ge mig tid för att landa. Jag famlar runt en tvättad och blästad av fiendepropaganda. Hur ska man förklara de sakerna vi gör emot varandra? Visst är det att alla kanaler och tidningar ägs av en och samma koncern, och de vill få det chippade i handen och i pannan. Min älskade Gud, jag ber om att jag ska förbli utan, när de digitaliserar fysiska valutan. En världsövertagande plan, det här är slaget om Europa. Den nordiska populationen, det kommer nu snart att vara utrotad. Det enda hotet mot den sionistiska bläckfisken, åtta armar i den satanistiska häxkitten. Och de använder islam som ett vapen mot kristendomen. Söndra härska i lagen, det är färdiglekt. Kom för att fråga om en evighet. Se på himmel och helvete som en realitet. Kom till Herren nu, det är fråga om en evighet. Evighet, det är fråga om en evighet. Skickade 12 apostlar i 4 olika världsträck. Brinnande tungor och väl som inte denna värld har sett. Fariserna vill bygga högst i tempel, i vänta antikrist och hylla honom som hjälte. Den utlovade har kommit, han kom och dog, och genom hans blod får vi mod och nytt liv inkarnerade. Färdig led. Kom för att fråga om en evighet. Se på himmel och helvete som en realitet. Kom till Herren nu, det är fråga om en evighet. Evighet, det är fråga om en evighet. En evighet, säg det till han som kränker sin faders tro. Byter religion, blir en främling för far och mor. Finns ingen väg till fadern utan genom sonen. Vissa byter bort den himmelska nåden mot dagen. Bytt fåglarna att sjunga hela dagen för messias offer och för kärleksbudskapet. Grundstenen i hoppet om vår frälsning. Älskade vän, det är inte för sin föromväntning. Färdig lek, kom för att fråga om en evighet. Se på himmel och helvete som en realitet. Kom till Herren nu, du frågar om en evighet. Evighet, du frågar om en evighet.